Okej. Vi skulle haft bomber idag, men tyvärr så har ju idioter att käppa i hjulet. Men hålla, ni får hålla till godo ändå. Okej, nästa låt jag tar från förra skiva. The Bestial Avenger! We'll be right back.
bästa låt ifrån. Från den första demo. Och även från första skivan. Satanic! Satanic! Sacrifice! Riktigt arga grabbar. Yeah. Berätta vilka ni är. Vilka vi är. Nifelheim. Nifelheim. Världens hårdaste band. Servants of Darkness. Yeah. Om ni skulle beskriva musik med tre ord, vilka ord skulle det bli? Black speed metal. Yeah. Har ni haft många spelningar? Inte så många. Inte i Sverige. Det är faktiskt den andra spelningen i Sverige någonsin. Fast vi har spelat i... Vad blir det nu? Det blir fan mig 12 år, så att, men vi har alltid haft lite problem med medlemmar och sånt där. Var har ni spelat när ni inte har spelat i Sverige då? Ja, Tyskland, Holland. Och där är de mer på än vad de är här då? Ja, än vad de är i Motala kanske, men de var väl okej här också kanske. Men den sista gången ni spelade i Sverige då? Nej, kanske. Vi är ganska trötta på att spela här. Vi får ju se. Men, det beror lite på publiken också. Det beror på vart det är, var det är och hur det är också. Så att, många höll ni på regalen och sådär. Ja, exakt. Hur jävligt det kan bli. Jag har hört en del människor som säger att nej, det är inte true metal och sådär. Vad är true metal för er?
Finns det något sånt som är true? Ja, det är, eller det finns jävligt mycket som är false metal. True metal, det är sådant som false metal. True metal är äkta i kärnan, i grunden. Det behöver inte vara äkta metal är... Det behöver inte vara så här black metal, något, bara att man vet att det är äkta genuin. Och hur vet man det här då? Är det typ... Det märks lätt. Ja, nej, det behöver inte vara det, men man vet ifall de vet att man vet att det inte är några posörer som bara vet, försöker bara hänga på någon trend eller något annat löjligt. Antingen man gör, vet man eller så vet man det inte. Ja, de som vet det, det syns väldigt det är de som är det, och sen de som inte fattar något så gör inte det heller. Det syns och hörs. Ja. Yeah. Vi nämner inga namn. Ja, ja, det finns för mycket att nämna. På servern är ju Cradle of Filth och så och dylikt. Det är riktiga metal. Ja, det kan jag hålla med. Ja. Yeah. Här kommer ultimata frågan då. Vilken är den bästa Iron Maiden-låten? Alla. Det var enfaldigt. Ja. Ursäkta. Ja, jag måste ta fram min fusklapp här. I start from... Ja, självsamma. Jo, när då? Är man metig om man inte super efter varje spelning på en turné? Ja, yeah. Det är man. Tycker jag. Man måste ju röja. Okej. Okay. Var hård rätt igen. Vilken är den sämsta spelningen ni haft? Det har vi inte haft någon. Jag har väl inte haft någon, men... Du har inte haft någon som har haft sämst. Alla är sämst. Vi gäller en utsända. Om ni fick nämna tre grupper som skulle vara på er drömkonsert, vilka skulle det vara? Judas Priest, Iron Maiden, Blade, ja. Judas Priest. Och nej, Iron Maiden. Det tror jag också. Halford. Han har ju sagt fler utsäng, ja. Men det kan vara förband. Ja, precis. Men det är ju egentligen så är ju alla i bandet huvudsakligen heavy metal fans, men det är vi inte också, eller ja. Ja. Alla gillar ju fan, black och death, speed metal också. Det är mycket mer, vi gillar allt som är äkta och bra. Jag har ju hört att ni ska ha en rätt exklusiv Iron Maiden-samling. Är det något ni söker efter just nu, som ni saknar? Ja, det är jävligt mycket såklart. För det finns ju... Det finns bootlegs och sånt som man inte har några stycken, och så finns det ju jävligt många pressningar från olika länder och sånt, så att det tar aldrig slut riktigt, utan det finns alltid något att köpa. Det är bra. Ja, det är jävligt bra. Det som har mest Iron Maiden-prylen, han dör, vinner alltså. Ja, precis. Och ni är på god väg. Ja, det kan man väl säga. Finns det några svenska band som ni respekterar, som ni tycker är bra? Lassie. Som du menar nu eller? Ja, som existerar bara... nu eller? Jag tror inte det alltså. Nej. Det är snålt. Ja, ja, jävligt snålt. Ja, nu får vi allt tacka er och rock on. Okej. Okay. Hell som vi säger. Ja, fuck off. Bra. Tack. Fy fan, min rygg.